Men då fick var det ju så att jag hade ju förmånen att jobba här i Valla församling mellan 99 och 2012. Och då hade jag lite träffar då och då. Och många var jättade och hann inte komma, men så tänkte jag, vad vill ni göra? Och då började vi samla gamla ord här i Valla och gamla berättelser. Och vi hade så roligt. Och så sa jag till det här gänget, 8-10 äldre herrar, de kan jag inte få spela in det. Nej, då säger inte jag ett ord. Så det blev inte inspelat. Men vi samlade bland annat, någon hade någon tidning eller dikt. Och en gång fick jag den här dikten. Jäkt heter det. Det går genom tiden en säregen fläkt, en sjukdom som allmänt benämndes med jäkt och bannlyste stunder av ro och av fri. Man hör bara ständigt, jag har inte tid. Du äger kan hända en sjuklig vän, ett sista besöket var länge sedan. Du söker en ursäkt, blir öm och blid, men tröstar dig med, jag har inte tid. Kanske har du en mor, ren gammal nu, vars enda ljuspunkt i livet är du. Att glömma henne, är du på glid. Ditt samvete kvävs med, jag har inte haft tid. Så lever du livet i stora drag, hur ska jag hinna allting idag? Jäktet förvandlat ditt liv till en strid och din slogan har blivit, jag har inte tid. Men när du har levat ett antal av år, när döden på tröskeln väntande står, när han dig kallar från livets id, ska du då svara, jag har inte tid. Så var det. Det är en sån det är. Ja, det kan hända. Men fin är den. Ja, fin är den.
Åtminstone, jag kom ju hit till Tjörn runt 64 första gången. Så jag träffade min man, men jag började på skola på Billströmska från 62 till 64. Och jag märkte att det var lite olika traditioner. För jag, då jag träffade några familjer i Skäran så sa de kortlek. Nej, det får inte förekomma. Det får man inte ha. Det är syndigt, ser du. Ja. Men då hemma i mitt hem, där spelades kort och vi hade roligt. Men då ska man tänka på en gång. Ska jag berätta hur det var? Och det var under det nordafrikanska fälttåget hade en grupp soldater varit på lång marsch. När det till slut kom fram till en liten stad som hette Casino. Nästa morgon en söndag gick flera av soldaterna till kyrkan, ledd dit av en överste. Sedan prästen läst bönen skulle dagens text läsas och de som hade en bönbok tog upp den. Men en av soldaterna tog upp en kortlek och bredde ut den framför sig. Översten fick syn på detta och sa: soldat, ta bort de där korten. Efter gudstjänsten så blev soldaten arresterad och inställd för krigsrätt. Domaren sa: överste, varför har du tagit hit den här mannen? Han har spelat kort i kyrkan. Nå min son, vad har du att säga, sa domaren. En hel del, sa soldaten. Ja, det hoppas jag, sa domaren. Annars kommer du att straffa strängare än någon man någonsin straffats förut. Soldaten sa: så, jag har varit på marsch i 6 dagar utan bibel och bönbok. Men jag hoppas kunna övertyga er om renheten i mina motiv. Och så började han sin berättelse. Ni förstår, sir. När jag ser S-et påminns jag om att det bara finns en Gud. 2:an påminner mig att i Bibeln är delad i 2 delar. Nya och gamla testamentet. Och när jag ser 3:an tänker jag på Fader, Sonen och den heliga Ande. 4:an får mig att tänka på profeterna som skrev evangelisterna. Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Ser jag 5:an tänker jag på de 5 visa jungfrurna som blev räddade och de 5 påvitska som gick förlorade. 6:an. Ja, tänker jag på de 6 dagar då Gud skapade himmel och jord. Och 7:an är en påminnelse om att Gud vilade på den 7:e dagen. När jag ser 8:an tänker jag på 8 människor Gud räddade när han förstörde den här jorden. Och 9:an påminner mig om att bara en av de 10 spetälska som vände tillbaka till Jesus som han hotade. 9 tackade, men inte utan. Ja, 9 gick, den 10:e gjorde det inte. När jag sen ser 10:an så tänker jag på de 10 budorden som Gud gav till Moses på Sinai berg. Kungen, den påminner mig om att det bara finns en kung i himmelen, den allsmäktige. Och domen, det är den oskuldsfulla jungfru Maria, himmelens drottning. Knäkten, det är djävulen. När jag räknar prickarna på kortet kommer jag till 365. Samma antal som årets dagar. Och det finns 52 kort,
liksom veckor på året. Det finns fyra färger som antalet veckor på en månad. Och det finns 12 klädda kort, liksom antalet månader på år. Som ni förstår så, min kortlek tjänar mig som en bibel, en almanacka och en bönbok. Domaren sa, allt är klart min son, du kan gå nu. Och jag vet att historien är sann, för jag känner den soldaten. Thank you.